Alla måste ta rätt beslut. Jag tvekar faktiskt inte alls. På tröskeln till den rökfyllda lägenheten ställs Linus Prome inför ett tufft val. Följ regelverket och invänta förstärkning. Eller gå in och rädda en medmänniskas liv. Så jag bestämmer mig för att ta ett par kliv in och göra ett svep helt enkelt. Och bedömer att jag kan göra det riskfritt. Alltså utan att riskera min egen säkerhet. Så det gör jag. Och vad händer då? Jag följer väggen in till vänster med handen i väggen. För att kunna orientera mig. Det är väldigt, väldigt dålig sikt. Och när jag har kommit längst in i vänstra hörnan och viker av lite åt höger, så efter några steg där så stöter jag på en rullstol. Och jag känner ganska snabbt när jag försöker att flytta den här rullstolen att där är sannolikt en person kvar i rullstolen. Jag uppfattar som att där är någon form av respons i den här personen som vittnar om att det kanske fortfarande är liv kvar att rädda. Där, och det är väldigt dålig sikt, det bolmar ut rök. Men jag går rätt in direkt och en liten bit in så ser jag kollegan Linus där. Att tillsammans så får vi loss rullstolen och så drar vi ut vederbörande i trappuppgången, i trapphuset. Insatsen i Höganäs anmäldes till Arbetsmiljöverket. Och rökdykarna riskerade faktiskt sina jobb när de klev in över tröskeln. Mannen i rullstolen överlevde, men det handlade om minuter. Med tanke på min dåliga miljö, det var ju helt rökfyllt mer eller mindre, så ingen människa klarar ju att vistas där särskilt länge. Och vad jag förstår så hade han ju varit där ett tag innan vi kom fram. Så att, Bengt där, man. Alltså. Tack till Svenska Hjältars Partners 2019. Linus och Henrik har inte träffat mannen som de räddade från döden efter den uppmärksammade räddningsinsatsen i den rökfyllda lägenheten. Men när Aftonbladet är på plats i Höganäs tar vi med de två rökdykarna till Bengt Löfgrens tillfälliga lägenhet. Hallå? Hallå? Är det Bengt där, man? Hej, så. Hej, hej. Nej, Linus heter jag. Var det du som räddade mig? Ja, så kan man väl säga. Ja. Det är trevligt att röra. Ja, jag skulle letas ut det. Mycket på sjukhus. Vad heter det? Henrik. Jag var så mycket på sjukhus. Jag har inte haft år att leta ut det. Nej, det förstår jag. Jag känner ju en djup tacksamhet mot de här herrarna. Ja, han är ju hjälte. Nu vet jag inte din. Ja. Men det var väl du som kom efter, ja, om jag förstår jag det här. Jag kom in i rökdykare också. Mm. Precis, jag kom in i hallen och hjälpte Linus och följde mig. Men Linus är ju, ni är båda hjältar. Men det är klart Linus som tog kanske då fattade beslutet att vi skit i det här, jag går in. Mm. Då är man hjälte. De tre i soffan pratar naturligtvis mycket om det kaotiska förloppet när Bengt räddades. Och om brandorsaken som ännu inte är helt fastlagd. Men Bengt, som i många år var en framgångsrik ordförande för hockeyklubben Rögle, får också chansen att visa upp en kär klenod som han lyckats rädda ur den utbrända lägenheten. Trappelsensor nummer 20. Mm, egen produkt. Bengt som levt ett långt och händelserikt liv har ibland svårt att hitta orden när han möter sina räddare. Det är svårt att uttrycka tacksamheten på det sättet, för att det är klart att jag i min ensamhet har ju tänkt då att hade inte du funnits, och hade du funnits men inte fattat det beslutet eller nej, ja då hade det ju gått åt helvete. Ett varmt möte är på väg mot sitt slut, men Bengt vill gärna träffa Linus och Henrik igen för att återigen kunna visa sin uppskattning. Jättetrevligt att få träffa dig. Det är jag som tycker det. Jag tackar för att du har träffat dem samma för oss. Ja. Kul att säga att du ska leta ut det. Ja.
så fort jag känner mig. Ingen stress. Nej. Ta det med dig. Tack så mycket. Tack själv. Ha det gott. Hej. Hej. Stänger vi dörren nu? Ja.